Jag alltid letar efter guld. Ja. Mm, sweet. My precious. Sweet. Hur känns det? Jag kan inte. Jag kommer nu, bro. Jag kommer. Det känns jätteskönt. Ja. Kom tillbaks. Och sen blev jag svenska mästare för den andra gången. Alltså, det är jättesvårt att förklara. Alltså, jag kommer bara fira det med fansarna. Ja, bro! Ta den, bro! Ja, alltså det, man måste skicka kredit till våra fans, alltså, de som reser, som åkte med oss överallt i hela Sverige. Och min son framförallt som är här, och jag lovade honom att jag, så fort jag kom till Malmö så ska jag ta guldet. Alltså jag lovade, det jag, mitt löfte, det har blivit verkligt. Så att, ja. Och sen får man inte glömma de som har varit i klubben sedan 1910. Och så ska vi fira den guld med dem, för att det är en ny generation. Och så jag vet, de har alltid hejat på Malmö, och så de har Malmö på deras hjärta. Och vi är med här, så vi ska fortsätta och prestera och alltid lägga klubben där på topp, högsta nivå, ettan, tvåan, trean. Så det är Malmö FF måste vara hela tiden. Så jag är jätteglad. Och är du med, Sara? Ja, jag är med. Vi ska fira den ikväll. Alltså jag kommer dö. Jag kommer dö. Var firas ikväll då? Vi ska till, vi har middagen här med för sponsoren och ledarna och spelarna och allt, familjen också kommer också upp. Och sen efter det så sticker vi till hip och fortsätter hela natten. Blir det hela natten? Var ska vi sova i natt? Var är Olof? Var ska vi sova i natt? Var Josef kom att sova, var ska vi sova i natt? Jag vet inte var ska. Dadan, var ska du sova i natt? Glöm inte. Jag lovat Sara att om jag kom tillbaka och sen vinner guldet, så ska jag göra MFF-tatuering här på min älske. Hur stor? Det kommer att bli jättestor. Det är mitt hjärta. Malmö FF, det är mitt hjärta. Jag dör för den klubb. Alltså, alla vet. Jag kommer att dö för den klubb. Ja, min son som spelar i Elfsborg, han ska inte fortsätta i Elfsborg. Han ska spela i MFF som farsan. Stort grattis! Tack!